Får inte lägre FPS då? Får inte det? BANNIT! Det är lite direkt. Det gör vi icke. Nej, så bull. Enemy recon aircraft. Alltså. Pista. Vad fan? Jag har han mitt i siktet när han sitter fram, men så flickar jag iväg mitt sikte istället. Istället för bara skjuta. För döder du inte han för det. Kan de heala mig eller? De vinner. De vinner fan. Det är allting som jag gör. Capturing Able!